Vi säger hallå och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om Tomten är far till alla barnen. Yay! Riktigt god jul till alla ni fantastiska lyssnare. Och så hoppas ni får en jättefin jul och en massa bra film. Yes! Mm. Oh, bästa ever. Julfilm. Ja, eller hur? Just love it. Yes, love it. Innan vi börjar prata om Tomten är far till alla barnen ska vi självklart säga att vi finns på YouTube, där ni kan gå in och prenumerera på vår kanal. Se det som en liten julklapp till oss på Filmsnack, yeah, från er till oss, att ni trycker på subscribe och lämnar en liten julhälsning. Det hade varit trevligt. Annars så vet ni att självklart finns på Fejan, vi finns på Spotify, Instagram, iTunes, Soundcloud, Twitter. Ja, my god, Filmsnack överallt. Yes, yes. Så det är bara att välja och raka var ni vill följa oss och så gör det. Men nog om det för tusan. Låt oss bara prata om Tomten är far till alla barnen. En av de bättre svenska filmer, får jag väl säga. Yeah. Jag älskar den här filmen. Jag tycker att den är riktigt denna bra. Denna är rätt underbar. Jag tycker det är lite så här svensk jultradition att se den här runt jul varje år faktiskt. Den är lysande komedi, tycker jag. Verkligen. Och sjukt osvensk. Alltså typ bara så här, alltså just manuset är så starkt i detta. Ja. Alltså det är Monica Rolfner, det var hennes första manus som hon skrev, så det är ganska skillat. Det är rätt fantastiskt. Nej, men alltså det är ju dialogen gör ju denna filmen, det är ju bara så. Som sagt, den här filmen kom ut 1999, så att den har ju några år på nacken, men om ni mot förmodan inte har sett den eller vet vad den handlar om, så precis, så kan vi ju säga då att den handlar ju om Sara och Janne. Och Sara har ju då haft ett ganska aktivt kärleksliv innan. Hon har ju ett fint uttryck. Tack. Hon har ju massa barn med massa olika män. Yes. Och alla de här människorna ska komma och fira jul hos dem då. Ja, precis. Och sen så får vi då reda på att Janne, han är mot äldre hållet, vill inte ha fler barn, så han har steriliserat sig. Mm. Men får då på julafton nyheten om att Sara är gravid. Och shenanigans indeed. Nej, men det, och det är just i allt det här som den briljanta komedin kommer ifrån. Hur de här känner varandra, alla karaktärerna och historiken de har varandra. Och alla har sina brister. Typ alla vuxna i den här filmen är vrak i princip. Och det bara gör det så roligt. Och sen hur den här informationen kommer runt till alla. De börjar snacka lite skit och lite så här. Och det är helt underbart, tycker jag. Det är ju Katarina Everslöv som Sara. Och Peter Haber, för allas Peter Haber, he's a treasure. Det har vi sagt flera gånger, tror jag, i den här podden. Men det krävs att säga igen. Peter Haber, han är amazing. Jag måste säga Katarina Everlöf som Sara. Hon fick ju Guldbaggen för denna. Precis. Och hon är lysande genom hela filmen. Jag köper helt henne som den här Sara-personligheten. Samtidigt vilken styrka hon har i sig. Och när allt det här brakar ihop och panikerna. Alltså det är så otroligt skål att spela, alltså få ut det på det sättet. Samtidigt med glimten i ögat, för det är ju komedi. Det är ju en svart komedi det här. Vi skrattar ju åt misären på något sätt. Men alla är verkligen lysande. Den har alltså väldigt många, alltså Nina Gunke, Dan Ekborg som är fantastisk. He's also a treasure. Anders Ekborg och liksom Russan, Jessica Sandén, Alexandra Dahlström, med mera liksom. Alla gör verkligen ett superbra jobb. Det är verkligen en ensemble cast liksom. Spoilar vi så här, det är en ganska gammal film, så jag tänker vi kan prata väl ganska fritt om filmen. Jag tror de flesta sitter och kollar på denna kring jul. Precis, det känns som att vi inte behöver direkt hålla detta är en sån film som jag tycker bara blir bättre varje gång man ser den. För första gången man ser den, när man inte vet twisten liksom, då är det ju alltså så här, man kan, ja, det är ju lite jobbigt och obekvämt sånt. Men när man vet om att allting bara är ett stort missförstånd, så kan man njuta av det på ett helt annat sätt liksom. Och det, jag tycker det är så härligt liksom. Jag kommer ihåg när jag såg denna. Jag såg den nu ändå ganska så här, snart efter den hade kommit ut 99. Och jag kommer ihåg att då
I min filmfas så var jag väldigt negativt inställd mot svensk film. Jag tyckte det var träigt, jag tyckte det var liksom så här Dramaten, skådespeleri, allt man såg och liksom typ så här. Och detta var faktiskt det första svenska jag såg som jag verkligen så här, detta kändes så här modernt, friskt, verkligt såget. Och jag liksom så här, jag kände inte igen mig i det sättet att jag hade liksom varit med om den här situationen. Men jag kände, alltså igenkänningsfaktor just på julen och liksom familjedynamik och liksom typ såhär, jag fick ändå liksom såhär att jag kunde relatera lite till till denna och har ändå blivit ganska nostalgisk till denna faktiskt, måste jag säga. Det är, så det är verkligen högt uppsatt i mina såhär favorit. Vi försöker kolla på den varje december och det är fint. Ja, jag håller med dig där, Joel. Jag tycker det är lätt att svensk film blir på ett visst sätt och speciellt svensk komedi. Jag är inte sådär jätteförtjust i svensk komedi generellt. Nej. Alltså jag vet, det är jättepoppis stand-up comedy och såhär. Ja. Men ja, jag vet inte. Jag kan tycka svensk humor blir väldigt krystad eller väldigt enkel på något sätt. Och såhär, det är mer går ut på att svära så högt som möjligt så är man automatiskt rolig av någon anledning. Men här är det ju så integrerat i storyn, hur det är skrivet, som såhär dialogen, hur de här personligheterna spelar av mot varandra. Alltså Dan Ekborg som där full ut är underbar. Alltså han behöver ju bara ge en min. Så gammal han är, så jäkla bra. Och så, och samtidigt när Peter Haber får nog så svär han, men det passar in liksom så här bråken och grejer och så va. Så nej, jag håller med dig också, just det. Och sen är det lite osvenskt, alla har sina brister och grejer, alla gör bort sig, de säger fel grejer och så här va. Så jag gillar det, jag gillar det. Det är svårt att säga en sån här svensk komedi skulle komma in nu. Alltså nu, det har nu varit lite väl tillrättalagt allting, men jag gillar bristerna hos karaktärerna, gillar jag. Filmen är inte PK om man säger så. Alltså de liksom, det är lite rasism där i, de skämtar om så här, veganer och liksom och ja, kvinnogrejer och lite så här. Så det är ju inte alltså perfekt i den aspekten, men det gör hela grejen liksom, och har någon gång varit med släkten på jul, middag och bord, du kommer ha alla de aspekterna där också. Så det är bara så roligt hur det här festandet håller på där i mat, så alla super, det är snabbt såklart alla så, här, så klipper de till lilla barnbordet, alla sitter där, alla snälla barn, ja men julen är för barnens skull, och alla vuxna är superpackade. Och bara skiter i ungarna egentligen. Ja, de är horribla mot dem egentligen. Det är en svart komedi, så jag gillar det. Och ändå, fast det är liksom så kaosigt typ så här, så tycker jag ändå det är en fett mysig film. Alltså jag liksom typ såhär kan ändå, just det också som den utspelar sig 99 och sånt, och jag var hyfsat ung 99 liksom, och typ såhär de sitter och spelar PlayStation och sånt, och såhär jag typ bara såhär, mysigt, kunde såhär känna igen mig i det liksom. Och så, det är fint. Jag tycker verkligen att Kjell Sundvall som har regisserat den här gör ett väldigt bra jobb med att organisera kaoset liksom. Yes. Det är ju verkligen det, alltså en väldigt kaosig film liksom. Nej, men och allting verkligen bara så här faller på plats så naturligt liksom. Som sagt, det jag önskat mer, det är att alltså, för det, jag tycker den fångar lite både det positiva och negativa med svensk jul, mycket sprit och sånt och folk. Ja, men precis, du kan ju se kritiken i det också. Precis. Det tycker jag absolut. Jag hade önskat att de visade lite mer så här julmat och grejer. Lite så här, det var buffé shots liksom. Jag hade velat ha det bara för min egen så här skull. Ja, det var nice. Jag gillar julmat. Men det var så kul, för jag har sett där en sån behind the scenes dokumentär på YouTube faktiskt, som är typ en halvtimme lång, som är ganska intressant att se. Och det roliga var att alla skådisar när de spelade in den här filmen, de tyckte ju att alla att de överskådespelare, alltså de var så överdrivna och liksom typ så här, och Kjell liksom typ bara så här, nej, det är så här det är, och gör alla det så kommer det verka naturligt liksom, och bra, liksom typ så här, att han verkligen visste vad han gjorde, men att skådespelarna själva liksom bara, ska jag göra det så här överdrivet liksom, och typ så här, men det blir så jävla bra, det passar in. Jag tror det är det, att de var nog mer just vid den tiden att det var mer laid back, mer Dramaten liksom så här, och att han verkligen så här fick dem att pusha mer mot liksom verklighet, alltså så här, och det, att de kände att det här känns överdrivet, men det blir så jävla bra liksom. Men det gillar jag väldigt mycket med han Peter Haber som Janne, för Janne är den här lilla snälla personen egentligen, lite lugn och lite så här, har nog inte haft några större motgångar där och så, men just när han hamnar i det här, det är så kul, och han är gradvis
flippar ut från den lite lugna, snälla till slutet så pryglar han tomten och slår han med pianot och grejer. Så det är så kul utveckling. Och sen kul att han är psykolog också. Det gör det ännu roligare. Liksom. Jag älskar den repliken han har där. Han säger, jag har inga problem, jag är psykolog. Men så att Dan Ekborg säger bara, det är så underbart att se hur de professionella hanterar de här situationerna. Man lär sig så mycket. Ja, det är sjukt. Ja, men så Dan Ekborg i den här filmen. Alltså han gör så mycket. Och jag älskar alltså, så här, min spelet när han, vet han som är homosexuell. Han är Erik i filmen. Ja, Erik, jag vet karaktär. Precis. Nej, men när han säger det och Dan Ekborgs reaktion mot det, bara minen han ger, är så jäkla bra. Alltså det gör så mycket, alltså det är en av de bästa replikerna också. Bara fan, jag börjar till grogg, bara, vad är det för fel du har? Och så klunkar han bara, det är slut. Han står för väldigt mycket av guldreplikerna i den här filmen faktiskt. Och för er som inte vet, alltså, Dan Ekborg är ju anden i Aladdin i svenska, och Hades i Hades. Precis, och det roliga är att jag hör anden när han pratar, alltså i vissa speciellt i vissa repliker i den här filmen så hör jag bara andra. Och det är kul att, alltså, så, för att alltså, just för den aspekten så betyder Don Ekborg väldigt mycket för mig, för att jag har ju växt upp med hans röst och liksom typ så här, och det är ändå kul för det liksom helt okreddat, så vet man inte det, så har det liksom ingen så här. Nej, precis. Så precis. Det är väldigt så här, speciellt just med dubbning i Disney-filmer, liksom att de så här, lite uncredited work, och de la ändå in mycket tid och effort i det, tyckte jag liksom. Så det, speciellt som det är Robin Williams som Nej, men det är det som du säger. Det kommer oftast lite undan det där, för man bara tar för givet att oftast är det kända röster, och så är det bra med det ungefär. Men som du sa också med hantverket, han John Christian Roslunds foto tycker jag är riktigt bra i den också. För det är mycket så, det är lite handhållet och så, och jag gillar det i många delar också, kanske, så rör sig kameran runt. Precis. Speciellt när de är ute och snackar och så här, och när det är något saftigt de avslöjar, så går det oftast riktigt nära och så här, med kameran. Så det är mycket kamerarbetet som jag gillar också. Det är snyggt. Det är riktigt. Och så härlig julmusik till liksom soundtracket också. Det är också roligt. Men det är inte överdrivet mycket musik i själva filmen. Nej. Alltså typ så. Det är vissa så strategiskt placerade liksom slingor, men det är passande där det är i alla fall. Det är väldigt verkligen. Måste ju nämna Leif André som Åke också. Alltså klockren karaktär också. Bara så här hela där att Janne verkligen avskyr Åke. Det är bara så kul, alltså. Det är en av de bästa replikerna. Bara så bara, Åke ska ju sätta på vad som helst. Men du menar vem som helst? Nej, vad som helst. Jag älskar den också. Det är sjukt bra, alltså. Ja, jag ska också, när Peter Harper ska ta bussen, han har blivit utslängd, han sökt ta bussen till kontoret, han har inte pengar, och busschauffören vägrar släppa på honom och så här, men det är för helvete julafton. Ja, det är så jäkla bra. Jag gillar att ha med om jag bara krackelerar. Verkligen. Det gör det väl kul så här, det är att den här subplotten med grannarna då, de nyinflyttade grannarna som flyttar in, att det är ju väldigt, alltså, placerat för jul, och man vet ju så här vad som händer med dem, är ganska så här, man typ bara, de flyttade väl. Precis. Men det behöver payoffen är ju när han kommer in som den extremt packade tomten. Det är ju där det bara klaffar allting. Det är roligt, på engelska heter denna In Bed With Santa. Vad är det för, det låter som en helt annan typ av film, kan jag känna. Men det går ihop med det där Det roliga var att jag tror att USA eller Hollywood köpte den blev ju väldigt populär. Det finns ju en tysk version av filmen som kom ut 2007, så att jag menar, det blev en populär grej, och men Hollywood har inte gjort någonting med den. Nej, men de har rättigheterna till det. Jag tror konceptet i sig, så länge du firar jul, alltså som tradition kulturellt ett land gör det, så kan du ju omvandla det ända till koncept som helst, bara justera det. Så grundidén är ju så pass anpassning och lysande, för jag menar, alla kan ju relatera till familjegräl och såna här situationer, man är med släkten och det händer missförstånd och grejer så här. Nej, verkligen. Jag skulle nog också ändra. Jag hade nog strykit Marika-karaktären. Alltså, för hon är ju bara där för att vara publiken. Alltså den där grannen som följer med liksom, så, Helena, så här, men det är liksom, hon är ju där enbart för att publiken ska
fattar vad som pågår. Att någon ska förklara för henne situationen, så att vi får reda på vad som händer. Det är liksom hennes egentligen. Och jag önskar att de hade, för de hade kunnat få in, alltså, det mer naturligt i dialog, alltså, och det hade känts roligare att försöka lista ut vad som var själv. Att bara genom interaktioner med karaktärerna, att själv försöka reda ut alla. För hennes så här karaktär är ganska så här, och det är ganska så här, alltså, hon är ganska douchig för att ha blivit inbjuden till någons julafton. Som hon inte känner, som hon inte känner sig. Hon är väldigt så här på, liksom väldigt så här, liksom osvensk, konservativ liksom, och precis, och frågan är om man hade varit det kanske. Jag vet inte. Ja, men, alltså, jag ser ändå hela den här filmen eftersom en komedi, alltså, det är en upphöjd verklighet. Ja, detta skulle aldrig hända någonsin. Det är ingen som skulle göra det här någonsin. Att bjuda in alla sina ex och sina, det är inte en chans i helvete, va? Så man måste ändå se själva idén som en fars. Och det är samma som Peter har bara steriliserat sig. Det borde ju Sara upptäcka, kan jag känna efter 2 år. Av olika skäl kan jag känna. Det går inte riktigt ihop det heller. Men, nej, men jag, som sagt, man blundar för sånt. För det är ju den här situationen, situationskomedin som uppstår som är det viktiga. Därför det är väl typ det jag sa också, typ att det är i slutet, att det visar då att de får ett svart barn. Att det är liksom, det är också så här highly unlikely. Alltså precis som att jag ska inseminera mig, vi bara tar ett lotteri här och så ser vi vad det blir. Alltså alla har ju profiler och man väljer och man liksom låter vara det liksom så här. Så att i och med att hon själv säger då, oh, man vet ju inte om det blir vitt, säger hon liksom själv liksom. Så att det ska ju spela som att, åh, oh, titta vad tokigt det blev att de fick ett svart barn. Men det hade ju inte hänt om hon inte hade valt det själv liksom. Så att, återigen upphöjd så vi får ett litet cameo av Susanne Reuter också i slutet, som den här frun till Kenneth, som då Erik har. Och det är roligt att säga, jag gillar Susanne Reuter. Vi har sett henne i verkligheten. Jo, men det är ju svenska eliten, är ju, det är ju inget snack om så. Saken. Särskilt där 99 var det ju väldigt. Nej, men denna, jag, alltså, det är nog lätt att liksom så här, liksom se ner på såna här filmer. Men det som jag tycker denna gör så bra, det är just där, om jag drar en Hitchcock-referens. Liksom. Ja, men precis. Ja, men för att, och det funkar ju, kommer det också obviously, men för Hitchcock har ju den här att för att bygga upp spänning så låter han publiken veta saker och sätter sina karaktärer i fara, vi vet och de vet inte spänning, men det funkar samma i komedi, och det är det lite de gör här, att vi får reda på i alla fall halva missförståndet, för vi, alltså, vi vet ju Jannes väldigt tidigt. Precis. Och liksom sen att alla andra karaktärer vet det, och det tillför så mycket i komiken att vi vet att det är liksom ett missförstånd, och det är liksom så här, förhöjer komiken ännu mer, tycker jag. Så att jag tycker det är skillat gjort faktiskt. Nej, men håller med dig. Jag tror vi svenskar är också bra på, alltså, typ andra svenska komedier, sådana kultklassiker som Sällskapsresan och så. Det är precis som de bästa svenska komedierna, det är när vi skojar om oss själva på något sätt, för det är någonting vi alla kan relatera till. Precis. Och blir det också roligare på något sätt, va? Så att, jag gillar verkligen humor i den. Skrattar ju genom hela. Jag har ändå sett det några gånger. Och sjukt fartfylld film. Alltså det är verkligen såhär 5 minuter in i filmen så kommer gästerna. Alltså det är liksom verkligen där. Det är väldigt lite dödtid i filmen. Den är liksom bara bam, nu börjar den, och sen bara såhär Mycket såhär rolig klippning liksom med Peter Haber där. Nej, det är jag som är mannen i huset som ska inte komma hit. Det är jag som bestämmer. Alltså klipp, och så öppnar Sara dörren. Hej, välkomna allihopa. Över min döda kropp. Flinga. Ja, det är bra. Också väldigt amerikansk klippning. Alltså så här, väldigt Men den känns ju lite såhär amerikansk. Så det har många klockrena repliker, alltså, som jag gillar, bara där att alla andra vet liksom, så här att grabbarna bara så här liksom, Janne bara gör till sig när han går och leker detektiv, och de liksom vet om han försöker göra, och de bara typ så här låter han hålla, så det älskar de scenerna. Peter Haber är så jävla bra i de scenerna, man ska så här luska ut vad som har hänt och bara så här, stå och titta på folk och bara så här, alltså det är så jävla bra, alltså. Lysande. Nej, precis. Detta är bara en väldigt lättsam, rolig julkomedi. Liksom. Den är varken mer, varken less. Liksom. Men det är bara
så här, perfekt det man vill ha. It's a good till jul liksom. Får en julkänsla, i alla fall för mig i alla fall. Jo, men samma här, samma. Jag menar, gör du en sån här film, jag menar, du har ju den här garantin liksom, det blir en hit och den kommer visas varje år på TV. Mm. Så det är ju lysande på det sättet. Jag hade lätt kunnat ta en uppföljare. Alltså typ bara så här, någonting med, alltså så här, man kan ju inte göra det liknande handling, men jag skulle vilja ha en film till med de här människorna liksom. De skulle åka på semester eller någonting. Eller hur, ny franchise. On a cruise with Santa. Ja, nej, det hade varit jävligt bara så. Men som sagt, har ni inte sett den här, så alltså, check it out. Ja, men lov att den går kring jul. Särskilt för kanske våra yngre lyssnare som är födda liksom, på 2000-talet. Tråkigt nog så har vi ju bara den på DVD. Precis. Och så, och det funkar ju så, men det hade varit trevligt att ha den på Blu-ray faktiskt. Den förtjänar det, tycker verkligen. Jag. Och den är väldigt tillgänglig på DVD. Den säljs liksom överallt när man köper film och sånt. Och den är inte dyr, så att det är liksom bara att införskaffa. Svensk film som man säger. Ja, men lite så. För det är så vi får dem på bättre utgåvor om de säljer för de synkiga. All right, gents. Har vi någonting mer att tillägga om Tomten är far till alla barnen? Nej. Nix. Då säger vi, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja, tja! Tja, tja! God jul! God jul! God jul!